Carola bryter tystnaden, visar upp relationen med världsberömda mannen utåt. Carola Häggkvists lycka går inte att ta miste på när hon berättar om relationen med den världsberömda mannen. Carola Häggkvist, 57, har lyckats med konststycket att hålla sig aktuell i över 40 år och har åstadkommit mycket under sin imponerande karriär. Samtidigt har hon balanserat sitt arbetsliv med att vara mamma till två barn och i perioder också att vara fru och senare flickvän. Ja, det tycks inte finnas något Carola inte kan göra. Och nu kommer hon med en härlig uppdatering om den världsberömda mannen. Carola om kändismannen, i mitt hjärta. Carola har uppträtt med många artister under dina 4 decennier i rampljuset, även världsberömda sådana. Ja, tidigt i sin karriär gjorde hon till exempel en platta med Bee Gees och 1997 kunde hon beta av en annan väldigt stor milstolpe. Ett framträdande med världskända Johnny Cash. Något som uppenbart gjort avtryck på artisten, av förklarliga skäl. På Instagram berättar hon mer om den där duetten och relationen till Johnny Cash. Johnny I. Cash Carola frågar mig inte hur det gick till, men en utav de finaste och bästa minnena jag har som jag fått äran sjunga duetter med och de människor jag mött är ingen mindre än Mark Cash, the real Johnny Cash, inleder Carola med. Hon fortsätter med fler detaljer om det magiska mötet. Vi valde att sjunga Amazing Grace tillsammans, det var Cash förslag och fick en oerhört fin kontakt både på och utanför scen. Lärde känna flera från hans familj och jag bär detta minne varmt i mitt hjärta. Carolas avslöjande, flörtade med mig. Carola har tidigare pratat om det där speciella uppträdandet och kunde då avslöja ännu mer. Som hon sa till Damernas Värld 2013, enligt Expressen. När vi stod på scenen märkte jag plötsligt hur Johnny Cash flörtade med mig. Inte så att det var allvarligt menat, det var hans scenpersonlighet som tog över. När han sjöng blev han återigen en passionerad 20-åring. Jag kan verkligen förstå att kvinnor föll för honom. Så häftigt. Vi förstås att det är ett ögonblick Carola tittar tillbaka på med värme.